Och när kommer ni att kunna leverera 10 kronor i sänkt dieselpris? För det verkar ju inte vara där ni är på väg riktigt ännu. Ja, vi är ju faktiskt på väg i den riktningen. Sen tyvärr fick vi ju bara 20% av rösterna och då kan man inte få igenom 100% av sin politik. Men vi har ju gjort 2 sänkningar nu av drivmedelspriserna. Vi har fått med oss regeringen på att sänka reduktionsplikten till EUs miniminivå. Så att mycket kommer ju att hända med drivmedelspriserna under nästa år. Samtidigt som vi då ser en, ja, framförallt en oljeproducenter som då minskar utbudet av olja och får upp priset den vägen. Det är svårt att påverka politiskt, men skatterna kan vi påverka. Det gör vi. Vi ska fortsätta med det. Skatten på diesel höjs väl lite om jag läste det finstilt? Ja, man kan ju inte läsa så, för att, menar, man måste ju ändå se det till hur det hade varit om vi inte hade gjort den här aktiva sänkningen i budgeten. Så att den här uppräkningen som då skulle skett, den sker inte nu och det är det som har varit det centrala. Men visst, alltså då, tidigare regeringar har hållit på att höja de här skatterna i många år. Det kommer ta tid att få ner dem också till rätt nivå.